Vad gör man när vitt inte blir vitt? Ja, du som tittar på den här lilla filmen råkar säkert ut för samma sak som jag, att jag inte är en superbra fotograf. Så trots att jag har min lilla tvättsvamp här på en väldigt vit skiva med bra belysning från flera håll och jag har en kamera inställd på manuellt läge och ställer in efter bästa förmåga, så blir vitt ändå inte vitt. Ja, men då rekommenderar jag att du gör så här i Photoshop. Du skapar ett nytt justeringslager som heter nivåer. Och du skapar också ett som heter tröskel. För det är ju så här att, om jag stänger dem så länge. Om man ska justera vitbalansen, som i det här fallet, så vill jag ju att bakgrunden där, den ska vara vit. Så vill jag skulle kunna klippa ut hela tvättsvampen väldigt enkelt. Men jag vill ha kvar några av de här naturliga skuggorna för att bibehålla djupet i bilden. Och i det här fallet så kan jag inte använda mig av en svart punkt, alltså hitta en mörk del i bilden i och med att det är mest ljusa delar. Så lättast är antingen en svart eller en ljus punkt. Och i det här fallet får jag då använda mig av en vit punkt. Och om jag tänder tröskellagret så kan vi se, om vi går åt vänster här och sen åt höger, så ser vi var de mörkaste delarna framträder. I det här fallet så behöver jag då se var de ljusaste delarna framträder, för att jag ska leta efter den ljusaste biten vitt. Och då går jag till höger och sen går jag till vänster. Då ser jag att den framträder här under min tvättsvamp. Här ungefär är det ljusaste delen av bilden. Och då gör jag så att jag går till, jag kan bibehålla den igång. Och sen så går jag till nivåer. Här finns svart punkt, grå punkt och vit punkt. Så i det här fallet är ju då jag ska plocka ut vad jag anser ska vara vitt i bilden. Och då klickar jag på den och sen så klickar jag här i. Och i och med att jag har nivåer markerat så kommer den inte plocka tröskelvärdets helvita här, utan den plockar faktiskt den färgen som finns här i min tvättsvamp. Och justerar det som en vit färg. Och då får jag en bild som blir lite mer naturlig än om jag bara hade klippt ut tvättsvampen. Om vi då släcker tröskellagret här, så ser jag att jag har bibehållna skuggor. Men bakgrunden blir definitivt mycket vitare. Vill jag justera det ytterligare så kan jag dra i nivåernas mitt här. Men det beror helt klart på vilken bild du har, såklart. Lycka till!